Välkomna till Det goda samhället. Idag ska vi träffa en författare, journalist, dissident och nagel i ögat på själva statsministern. Jag säger välkommen till Katarina Janouch. Tack. Hej. Hej. Det har varit ett turbulent sista halvår för dig på många sätt. De som eventuellt har missat vad som har hänt, skulle du kunna ge oss en kort sammanfattning med dina egna ord? Vad var det som hände? Du var med i tjeckisk webb-tv och talade illa om Sverige. Det får man inte göra. Nej, jag talade faktiskt inte illa om Sverige, utan jag talade om hur det just nu ser ut i Sverige. Och det här är ju då en Sverigebild som inte alla är beredda att skriva under på. Man kan väl säga att jag gjorde ett koncentrat av hur jag upplever dagens Sverige, och det blev väldigt koncentrerat koncentrat, och det var ju inte alla som var förtjusta i det. Om vi ska ta det från början, så har ju Sverige omvärldens ögon på sig tack vare flyktingkris och tack vare det som sker i Europa, och Sverige har ju stuckit ut som ett land som har tagit emot väldigt många flyktingar, och det är ju naturligt att många andra länder i Europa är intresserade av hur det har gått. Och eftersom jag är en känd författare i Tjeckien och en person som blir intervjuad regelbundet i medierna där, så ville de då även diskutera den här saken med mig och höra hur jag ser på det hela. Och det tyckte inte jag var något konstigt, så att jag ställde upp på den här intervjun i en liten webb-tv-kanal som anses lite kontroversiell, gissar jag. Alltså det är ju inte en jättemainstream, men lite så här udda och speciell, och som också tar upp brännheta ämnen, aktuella ämnen. Och jag talade ur hjärtat, precis så som jag ser på det. Och det här föll inte helt i god jord hos vissa i Sverige. Men du, när du säger att det var en udda och speciell webb-tv-kanal, kan du specificera lite mer varför den anses vara lite speciell? Nej, inte udda så på det sättet, men mera en liten utstickare. Som, alltså det är de som har startat den, de har hoppat av från stats-tv:n och ville göra lite mer alternativmedia, kan man väl säga. Och var fria, som jag förstod det i alla fall. Det är ju möjligt att jag har fel. Nu är jag ju så där känslig för att jag ska säga någonting som inte helt stämmer. Men som jag fick det presenterat för mig i alla fall, att de här personerna hade jobbat inom mer statsrevisionen, och sen så valde de att starta eget. Lite som ZTV eller någonting, lite som någon slags alternativmedia. Det är ju lite märkligt att det du sa i den här intervjun fick sådana enorma proportioner i Sverige, mot bakgrund av att Stefan Löfven själv då sa i valrörelsen sist det begav sig att Sverige håller på att gå sönder. Det var ju han först ut med att säga i så fall. Mm. Och ett halvår senare då sa en av hans ministrar i BBC, eller hon kom med faktauppgifter och statistik som sen inte visade sig stämma. Mm. Men det blev det inte alls något rabalder om. Varför blev det ett sånt rabalder? Vissa säger att det var för att du är kvinna, eller för att du liksom är kändisar, och kändisar får inte uttala sig om allvarliga saker. Vad tror du själv? Jag tror att det handlade om att jag sa de här sakerna utan något slags filter, och sen så var det väl inte helt, alltså jag gav en större bild av hur jag uppfattade. Sen var det vissa detaljer som kanske inte helt och hållet stämde, vilket man då slog ner på. En tacksam möjlighet att på något sätt sätta dit mig. Många gånger spelar det absolut ingen roll att det skarvas lite grann här och där, att någon procent inte blir helt korrekt. Men i mitt fall så var det så att det skulle skärskådas in i minsta bokstav. Och var det minsta fel, så var jag en dålig människa som förtalade fosterlandet. Och det här skulle man på något sätt använda sig av för att misstänkliggöra mig, och för att den här drevet, häxjakten, skulle vara möjligt. Men exakt, men vad var det du sa då, som var så kontroversiellt? Sa, för de som inte såg den, för ytterst få såg ju faktiskt den här intervjun. De läser transkriptioner på den efterhand. Nej, men det var ju så här att det var en DN-journalist som också har sina rötter i Tjeckoslovakien. Hynek som Pallas. Hynek Pallas, precis. Och han vred och skruvade till det här som att jag var på något sätt främlingsfientlig, och att det här var någon slags en del av, eller att det kunde vara någonting som påminner om rysk propaganda. Och att man använder sig av sån här propaganda för att på något sätt misstänkliggöra människor som flyr, och för att man på det sättet ska göra så att länder inte vill ta hand om människor som flyr. Det handlar ju inte alls om för min del, utan jag kan ju då betrakta ett samhälle där synen på
människor som kommer till ett land har varit väldigt, väldigt slarvig. Det handlar ju inte om att man inte vill hjälpa människor i kris. Men det var det handlade om i primärt, att du pratade om situationen för flyktingar i Sverige och svensk migrationspolitik och andra saker. Jag pratade om situationen, hur det ser ut och vad resultatet blev av migrationskrisen hösten 2015. Att man inte riktigt kunde hantera det och att det bara blev väldigt ansträngande för Sverige och att vi inte heller hade koll på vilka människor som kom hit och att en del inte var ärliga om sin ålder. Alla dessa uppgifter som har framkommit både innan och efter faktiskt min intervju. Det här var ju ingenting som jag hittade på själv, utan det här var ju bilden som jag själv hade fått från den nyhetsrapporteringen som hade ägt rum. Så att det var ju det här med till exempel ökad brottslighet och att kvinnor kände sig otrygga och att människor inte var nöjda med hur det såg ut. Och, alltså nu, inte exakt, men på det hela taget att det inte fungerar, att vi faktiskt har fått problem i Sverige. Inte enbart beroende på hösten 2015, men att hösten 2015 blev en påfrestning för samhället som redan kanske hade vissa problem. Att det liksom blev en droppe som fick bägaren att rinna över. Och med anledning av det så gick Stefan Löfven ut och sa och kommenterade det här att han tyckte att det var ett märkligt uttalande. Ja, han sa det, och sen hade det uppdagats att Sverige inte var berett på det här alls. Att det här var en stor påfrestning. Så allt det som jag egentligen har sagt har på något sätt infriats efteråt. Det har framkommit uppgifter som visar att precis det som jag har sagt, att det stämmer väldigt väl, att det är människor som man inte vet någonting om, att de har flera identiteter, att människor går under jorden, att de är en säkerhetsrisk, att de inte är ärliga om sin ålder, att vi inte har någon koll egentligen, att kommuner går på knäna, socialtjänst, polis, sjukvård och så. Naturligtvis inte enbart på grund av det som hände hösten 2015, men att det blev en väldigt stor påfrestning på Sverige, och det tror inte jag någon idag överhuvudtaget ifrågasätter. Nej, och än en gång, han sa ju själv i valrörelsen, Stefan Löfven, att Sverige håller på att gå sönder. Han kanske menade andra saker då. Men kan man tänka sig att en statsminister då skulle ha sagt så här när han blev ombedd och kommenterade det du sa, att han istället kunde ha sagt så här att yttrandefriheten är väldigt viktig i Sverige, och Katarina, oavsett vem det är, ska känna att de kan säga vad som helst och i övrigt har inte jag några synpunkter. Hade det varit ett bättre svar, tycker du? Ja, jag tycker nog att han hade kunnat säga någonting åt det hållet, absolut. Det hade varit mycket mer statsmannamässigt, och det hade varit också ett mer korrekt beteende, därför att jag tycker inte att en statsminister ska hålla på brännmärka en enskild medborgare, en privat person. Jag är ju ingen politiker eller så, utan jag är en författare, journalist, och jag har ju rätt att ha den synen på samhället som jag har. Man behöver ju inte vara blind för att se att det är en rad områden i samhället som har problem och där man upplever att det brist på tid, resurser, ork. Man blir väldigt utmattad och utarmad genom att det är mycket som inte fungerar helt enkelt. Men du, det fick ju såna enorma konsekvenser det här för dig. För att det var, som ett exempel, så var det en bokhandlare i Uppsala, tror jag var, som skulle sluta sälja dina böcker på grund av det här. Hur kändes det? Alltså, du som har den här öststatsbakgrunden, det måste jag verkligen ha huggit till i hjärtat då. Och du måste ha kommit att tänka på vissa obehagliga paralleller till de här öststatssamhällena. Nej, men vi lever ju i ett samhälle här i Sverige som är ju då, på pappret så har vi ju de här lagarna som garanterar yttrandefrihet och där vi människor är fria och säger vad vi tycker. Men sen så finns det ju oskrivna regler, det finns ju normer och regler som gör att om man då yttrar en åsikt som inte är accepterad eller politiskt korrekt, så kan det få väldigt allvarliga konsekvenser, och då menar jag sociala konsekvenser. Och det här kan vara lite allt möjligt, att man blir lite utfryst, att ingen vill umgås, att man tar avstånd, att man tycker att den här personen är obekväm, man förtalar den här personen, man bjuder inte in den till middagar, och man vill helst inte liksom vara i den här personens närhet. Eller om man då är en lite mer känd person som kanske producerar någonting, musik eller böcker eller vad det kan vara, ja, skulle kunna vara kläder, alltså att man på något sätt har en produkt som människor då kan av åsiktsmässiga skäl få för sig att nej, men det här vill inte vi ha, för att den här personen är dålig, så då ska vi bojkotta de här produkterna som den här personens namn på något sätt förknippas med. Och där är jag inte den första som har drabbats just av att man vill bojkotta en författares böcker för att man tycker att den här författaren kanske har begått något slags övertramp i en politisk fråga eller en åsiktsfråga, och då ringer man upp bokförlag. Och det här är en väldigt obehaglig mekanism som pågår i samhället när någon har en åsikt som man inte riktigt
anser är lämplig. Men det där kan få ett annat utfall också. Ja. Det kan bli tvärtom att folk faktiskt väljer att köpa någons böcker, som i ditt fall. För att stödja, därför att det där skapar ju någon slags irritation och ett slags trots hos många. För de tänker så här, nej, ska de där människorna som vill ha någon slags monopol på vad man ska tycka, ska de bestämma åt mig vad jag ska tycka? Ja, men då blir det istället någon slags offerroll för den här personen som är drabbad. Och då tänker man så här, nej, men jag ska stötta den, därför att så här får det inte gå till. Så det är klart att det får en moteffekt. Men om man nu tänker på det här sociala, där man på något vis acceptansen eller det offentliga rummet, i där blir man ju lätt brännmärkt. Jag tänkte att vi skulle prata om ett intressant fenomen, och det känner du till väl eftersom du rör dig i Stockholms kändisvärld, och det är det här med kotterier. Ja. Ja. Och när du råkade ut för den här grejen med den här bokhandlaren som ville bojkotta dig, eftersom jag själv är författare, då la jag ut ett sånt här meme på min egen Facebook där jag skrev Je suis Katarina. Mm. Ja, och det var många som gillade det. Finns det ett problem då med att jag sen sitter här och ska intervjua dig och samtala med dig? Är det trovärdigt att jag gör det? Men det spelar väl inte så himla stor roll, för att du frågar ju mig utifrån att du är intresserad av vad det är för någonting jag har gått igenom, och du är ju inte avstängd i det avseendet. Du har ju inte riktigt bestämt dig för att jag är dålig eller att jag är fel eller att mina åsikter är skadliga, utan du är ju mer öppen och nyfiken på vad jag har att berätta. Men är kotterier ett problem i den lilla journalist- och kändisvärlden i Stockholm framförallt, och även i Göteborg? Ja, alltså kotterier är ju ett problem nästan överallt, och det är ju makten också. Det är politiska kotterier, det är journalister i media, det är människor, elit kan man väl säga, som på något sätt håller varandra om ryggen. Nepotism, där man tillsätter kanske tjänster genom att man är släkt på något sätt, och där man pappa känner den och den. Och så det är klart att det är ett problem, därför att många dörrar öppnas ju för den som har de rätta kontakterna, medan de förblir stängda för någon annan person som kanske är kompetent och skulle tillföra mycket, men som inte har den här räkmackan in i en bransch eller ett sällskap där den skulle kunna göra nytta. Så naturligtvis är det på det sättet. Och så har det varit i många, många år i Stockholm, att människor har lojaliteter med varandra och tar in varandra och omger sig helt enkelt med likasinnade. Idag så har det blivit väldigt polariserat, skulle jag vilja säga. Så här var det inte för några år sedan. Då var man ju liksom trygg i sin mediaklick, och så gick man omkring där och tänkte likadant om saker. Och hade kanske egentligen ingen anledning att tänka någonting överhuvudtaget förutom det som man höll på med. Man var ju inte så politisk. Idag har ju väldigt många människor liksom blivit politiska, och det är där som slitningarna har börjat ske, eller sker, där man tycker olika. Och det är just hur samhället fungerar eller inte fungerar som delar oss och våra åsikter. Och där kommer ju helt osvikligt den här frågan om just flyktingkris, migration, hur vi beter oss, kriminalitet, brottslighet, vad beror det på, mångkulturella samhället. De faktorerna är det som på något sätt sliter oss itu. Jag ska påstå en sak här, så får du rätta mig om jag har fel. Du är ju mycket mer inne i den stockholmska kändisvärlden än vad jag är, men jag känner ganska många där också, och inte minst bland journalister och så. Om jag påstår att den lilla kändiseliten signalerar utåt, det är i princip raka motsatsen till vad de tycker inåt. Och om folk visste hur journalister och kändisar pratar privat med varandra om de här frågorna, så skulle de baxna. Ja, det finns ju en ovilja att vara kanske kontroversiell eller att stöta sig eller att vara för politisk om man är känd, jag vet inte, artist, musiker. Men håller du med om beskrivningen? Känner du igen den? Eller är det jag som är ute och cyklar? Ja, jag känner igen det faktiskt. Det gör jag. Och det handlar inte bara om kändisar egentligen. Det handlar faktiskt om väldigt många människor. Jag får ju väldigt många mejl från människor eller meddelanden på Facebook så där, som, där de säger så här, jag håller med dig, men det här är ingenting jag skulle kunna säga offentligt, för då kanske jag skulle få sparken från mitt jobb, och jag är redan osams med flera vänner. De har unfriendat mig på Facebook. Jag bråkar med mina barn. Vi är inte överens. Föräldrar och barn blir osams. Så det handlar inte bara om att man kanske inte har medhåll från sina vänner inom en kändiselit. Utan det här handlar om faktiskt om väldigt nära relationer mellan människor som slits isär.
Så att vi är ju ett land där det är mycket positionering, polarisering och där vi också glider åt olika håll. Och jag tycker den splittringen faktiskt är rätt obehaglig och ganska farlig på något vis. Hörru du, om vi hoppar tillbaka lite där med DN. DN, de hoppade ju på dig väldigt hårt efter den här tjeckiska webb-tv-intervjun. Mm. Och det var Hynek Pallas som gick i spetsen för det. Men det finns en liten konflikt i bakgrunden där som kan vara intressant för människor att känna till. Vad är din version av det här? Nej, men min pappa startade Caritas 77-stiftelsen här i Sverige för att samla in pengar till Caritas 77, den politiska organisationen hemma i Tjeckoslovakien, för att stötta de utsatta och de politiskt förföljda, helt enkelt dissidenterna. Och på något sätt så blev Pallas, Hynek Pallas far, förbittrad över hur att han kanske inte själv fick, alltså han fick ju också stöd här, därifrån i viss mån, men att på något sätt så, jag vet inte exakt hur alla de där intrigerna gick, men han fick helt enkelt för sig att han, ja, han ogillade min far av någon anledning. Men en gammal hederlig släktfejd i botten på det här, och det kan vara lite intressant för tittarna att veta att det är så. Att ibland kan sådana saker styra. Vet jag inte, men någon slags intriger och kanske bitterhet, avundsjuka. Pallas har ju i alla år försökt att på något sätt smutskasta min pappa, medan pappa har försökt hålla sig undan. Så mycket, så har jag sett det i alla fall. Det är din uppfattning. Det är min uppfattning, och släkten Pallas tycker säkert någonting helt annat. Det gör, och de är inte här och kan försvara sig. Nej, och det är utmärkt, så därför så bestämmer jag hur det var. Så att det finns någon slags bitterhet och kanske rivalitet, avund, inte vad fasiken vet jag. Men du var inte förvånad med andra ord när det var just han som tog täten i den här kritiken av dig efter den här tjeckiska vet. Jo, jag var förvånad, för jag tycker det var orättvist, jag tycker det var fel, jag tycker det var grundlöst och jag tycker det var alldeles tokigt. Så att det är klart att jag blev förvånad. Jag hade väl inte väntat mig den attacken. Så. När du anklagades för att vara med och trasa sönder den här Sverigebilden som är så helig för båda lägren, verkar som både nationalisterna och vänstern då, som vill att Sverige ska vara ett bra land och att det är den bilden vi ska ha utomlands. När du gjorde det, då hoppade det fram plötsligt en massa fotografer som skulle gå ihop och ta bilder över hela Sverige för att ge en motbild till, det kanske du missade, men det var ett upprop på gång där. Ja, för de såg som sin plikt att de skulle förmedla en bättre bild av Sverige utåt. Okay. Och det där är ju rätt intressant när journalister och fotografer och andra känner att de ska liksom hjälpa till och måla upp en så fördelaktig bild av ett samhälle som möjligt. Det där antar att du känner igen, i och med att du kommer från Tjeckien från början och med din familjs historia och sådär. Finns det andra grejer som du känner igen i det svenska samhället som du har hört dina föräldrar berätta om från hur det var när de kom till Sverige? Alltså jag känner igen det här med att man inte är ärlig. Det känner jag igen väldigt mycket. Att man försöker bygga upp en fasad kring saker och att man indoktrinerar människor. Att man ska på något vis upprätthålla en känsla av hur det är fast alla vet att det där är förljuget. Och det är väldigt obehagligt tycker jag. Därför att det är ju någonting som jag har känt med Sverige, att här känner jag mig trygg. Här behöver det inte vara så. Och sen inser jag till min stora förfäran av att nej, men så är det inte, utan här är det precis på det sättet. Det är just liksom organisationer, chefer som försöker tysta kritiska röster. Man får inte, man kanske inte blir befordrad. Jag har hört många, många personer som har fått, ja, kanske inte direkt sparken, men de har inte fått den. Ja, de har inte gjort en karriär de kanske hade kunnat på grund av sina åsikter. De har blivit utfrysta och så. Och det här är ju någonting som är väldigt tydligt för just den diktaturen som jag har tillbringat min barndom i. Och där mina föräldrar då fick sparken från sina jobb, blev uthängda som... Ja, min morfar blev uthängd, eller han blev betraktad som statens fiende på helt konstiga och lösa grunder och fick sitta 3 år i fängelse och sen blev frisläppt i princip med bara sådär, ja men det begicks ett misstag. Så att han fick sitta 3 år i fängelse på grund av ett misstag och blev utmålad som statens fiende, och min mamma och mormor fick vara i Sibirien under tiden. Liksom. Så. Men sen också att man på något sätt tillsammans ska manifestera någonting som nästan är påbjudet. Nu är det inte riktigt påbjudet från staten, men i mitt gamla hemland så var man ju, det var ju obligatoriskt att gå första majtåg till exempel. Obligatoriskt? Ja, obligatoriskt. I alla fall när min mamma var yngre så var det så. Då, den som inte gick med var en svikare, och då, det kunde vara grund för uppsägning att man inte gick med i första majtåget och demonstrerade och visade upp det här. Och sen var det ju sådana där olika, till exempel något som heter Spartakiada som var en sån här
uppvisning med gymnastik och sådär. Och det var man ju också tvungen att vara med i som en sån här stor manifestation, hyllning av staten där man liksom skulle visa upp sig. Så då, liksom den här typen av manifesterande av liksom att vi är så bra, det var ju ofta obligatoriskt. Att man var tvungen att vara med i olika organisationer för att liksom hela tiden visa den här sammanhållningen. Värdegrunden? Värdegrunden, mycket så här offentliga utspel av hur bra det var, hur fint det här samhället fungerar. Och den värsta liksom såna, ett sånt samhälle, det är ju Nordkorea där man måste marschera och paradera och visa upp. Och där hela tiden liksom en sån här fasad av det här perfekta samhället där mönstersamhället med mönstermedborgare visas upp och putsas. Och jag, det är ju inte riktigt så i Sverige. Men det är ganska långt ifrån så i Sverige om vi ska vara ärliga. Om jag får vara djävulens advokat lite grann så är det väl långt till Nordkorea ändå? Ja, naturligtvis. Men det är ändå så att för det första kan jag se så här att politikerna kommer undan med väldigt, väldigt mycket. Man får göra väldigt mycket fel i Sverige utan att det egentligen blir några konsekvenser. Och det tycker jag är väldigt obehagligt. Och det där är också en sån här sak som gör att människorna glider allt längre från det som egentligen är staten. Och staten är ju människorna, det är ju medborgarna och vi ska ju tillsammans verka för att ha det bra. Men här sviker ju den här stora apparaten och allt fler blir ju förbittrade och tycker liksom att men det här är inte rätt. Här jobbar jag betalar in mina skattepengar till någonting. Och så sitter en massa människor som missbrukar det här kontraktet som vi har mellan oss. De tar mina pengar, de slänger dem i sjön, de redovisar inte, de beter sig illa. Och det är ju en sån här korruption, vet jag inte om jag vill kalla det, men något slags maktmissbruk som pågår väldigt mycket i den typen av samhälle som jag tillbringade mina första år i och som jag kan se att det är det som håller på att gå snett även i Sverige. Så det är därför du reagerar så starkt nu då, kan jag tänka mig i den här debatten, därför att du har den här bakgrunden och du har liksom någonting att jämföra med som de flesta av oss absolut inte har. Vi är ju väldigt, man ska inte använda ordet fredsskadade, men du vet att många gör det och säger att vi har vuxit upp i en bubbla i Sverige. Är det därför vi är lite naiva? Jag tror det, därför att när friheten har varit en så pass naturlig del av tillvaron och av människors liv så kan man inte föreställa sig hur det skulle vara om den togs ifrån en. Man kan inte riktigt föreställa sig hur det skulle kunna vara att inte få säga vad man vill, att inte få tycka vad man vill, att inte få skriva vad man vill för att man kanske skulle få repressalier, bli förföljd, förhörd, avlyssnad. Allt det här som vi här är ganska känsliga mot, när det i alla fall blir tydligt, när det smyger sig på, så kan jag är väldigt sådär, jag har en radar på det, jag känner direkt så här, men hörni, det här är något fel. Om vi ska börja censurera åsikter eller censurera, då menar jag inte att det censureras att de är förbjudna, men att vi på något sätt socialt uttrycker att det här inte är acceptabelt. Hur ska vi göra då för att ha det här öppna samhället? Då måste vi acceptera att alla kommer inte tycka som jag. Jag kan ta avstånd från det här, jag gillar det inte, men jag måste acceptera att det ska finnas här inom ramarna för det här öppna demokratiska samhället. För det som jag kommer ifrån, där fick det inte vara så. Böcker förbjöds, radioprogram förbjöds, musik förbjöds, teater förbjöds och man riskerade väldigt mycket om man inte inordnade sig i detta. Men det var inte bara att man skulle inordna sig, de här böckerna fanns ju inte att köpa. De trycktes ju underground. Det var ju liksom förknippat med fara, med risker om man liksom ägnade sig åt det här subversiva kulturutövandet som inte var statligt påbjudet. Förstår du liksom hur sjukt det är? Och det är klart att det för mig blir det sådär när jag ser att till exempel ja men SVT till exempel, som är vår statliga nyhetskanal, TV, statstelevisionen. När jag ser då så här, men hörni, varför framställer ni de här nyheterna på det här sättet? Då är det för mig en glidning in i det här farliga. För jag känner så här, nej men de här journalisterna har bestämt sig för att de vill förmedla en sån här bild. Varför förmedlar de inte en mycket mer objektiv bild? Ja, då blir jag misstänksam. Därför att objektivitet är ju subjektivitet. Vad som är objektivt är ju subjektivt. Ja, fast det är så tydligt när man intervjuar en viss typ av personer. Till exempel om du vill framställa, som nu säger franska presidentvalet till exempel. Ja, men då framställer du då kandidaten du inte gillar. Då intervjuar du en person som ser jättesuspekt ut. Du gillar den här kandidaten. Och sen kandidaten som du tycker är bra, då intervjuar du en person som ser trevlig ut. Där styr du tittaren. Ja. Och det kan inte vara slumpen, menar du, att det blir så? Jag tycker det är lite för mycket för att det ska vara slumpen. Jag vill inte vara konspiratorisk och jag vill inte
tro att det är på det sättet. Men jag ser ju hur man liksom väljer att framställa till exempel viss statistik. Man skriver, man säger att man har 60% respektive 30%, men då lyfter man det här 30%et och skriver att så här, det är det man lyfter, fast man skulle kunna vara lite någonstans mitt emellan kanske. Vi har lite mer gråzoner, det blir väldigt svart eller vitt, men det blir för mig blir det väldigt märkligt. Men tycker du att debatten ändå har förändrats lite efter att det blev det här rabalder kring din tv-intervju för ungefär ett halvår sedan? Jag tror att det är väldigt mycket som människor inte längre kan hålla tyst om, och det är oegentligheter som uppdagas, till exempel föreningar som får massor av statliga bidrag men som det visar sig att de till exempel är kvinnofientliga och fientliga mot hbtq-personer och att de är liksom väldigt ideologiskt drivna på ett sätt som inte faktiskt överensstämmer med då den svenska värdegrunden som vi alla ska ha, alla människors lika värde. Att det här är ingenting som vi då ska bekosta med våra skattemedel. Sådana avslöjanden kommer det ju. Det uppdagas att saker och ting inte har fungerat, att Sverige kanske stod handfallet just inför migrationskrisen. Det visas hur pengar missbrukas, hur makt missbrukas. Jag tycker att det blir mer att man gräver i kanske lite så där obehagliga frågor. Men fortfarande så är det en del saker som inte kan sägas hur som helst. Ja, det är fokus på en hel del sånt som jag kan tycka är märkligt. Dina kritiker har ju sagt så här till dig att de tycker att det är lite pinsamt att du pratar om att du blir tystare och så, för att du har ju verkligen fått bre ut i massa olika sammanhang. Har de rätt i det? Att du, eller tycker du själv att du saknar mediala plattformar för att säga det du vill? Eller pratar du mer om det här sociala trycket som kommer om man, eller sociala bestraffningar som kommer om man säger fel saker? Det är en social bestraffning, och det är klart att bre ut mig på plattformar. Det handlar väl om att jag har tyckt att jag har rätt till repliker, vilket jag har faktiskt, om det ska vara rätt. Men sen så klart att jag inte liksom, vad ska man säga? Alltså jag tar ju den plats jag tar utifrån att jag är den jag är. Och hade jag då inte varit den jag är, så hade jag kanske inte alls haft den möjligheten. Jag ser ju till att bråka till mig min plats. Det är inte så himla lätt alltid heller att slåss på det sättet som jag har gjort. Men det är bara för att jag vägrar. Jag har ju aldrig gett mig när det gäller saker som jag tycker att, nej men hörni, det här är faktiskt fel. Jag vägrar att ge mig, så jag bråkar, jag slår tillbaka. Och det är väl också någonting som är lite ovanligt. För att många kanske blir rädda, de böjer sig, de pudlar lite. Eller så väljer de att bli tysta. Men jag känner så, nej men det finns ingen anledning. Ångrar du på något sätt att du var med i den här tjeckiska webb-tv-intervjun? Eller skulle du gjort det på ett annat sätt? I eftertankens kranka blekhet? Nej, jag kan inte säga att jag ångrar det. Det gör jag inte. Men kanske hade jag ju kunnat vara lite mer diplomatisk. Men att vara diplomatisk är ju inte min starka sida. Jag är ju inte en sån person. Och jag tror att det behövs folk som inte är så diplomatiska också. Varför ska alla vara så försiktiga? Varför ska alla vara så diplomatiska hela tiden? Till vilken nytta? Det kanske är bra om vi hamnar i konflikt. Det kanske är bra om det liksom krockar ibland. Och så kan vi ju då på något sätt rensa luften och gå vidare. Och, men någon säger fel. Men är det hela världen då? Men kanske säger fel. Men nästa säger rätt. Och sen så möts vi. Jag tycker alla ska få komma till tals och säga saker. Och sen så en sak till som jag faktiskt vill ta upp. Det här pratet om att det finns så många människor som beter sig illa och som säger konstiga saker. Och så här. Men då tänker jag så här, men om man nu har massa människor som är missnöjda, som kanske uttrycker sitt missnöje, som är frustrerade, som kanske, ja vad vet jag, skriver något olämpligt. Men varför gör de det? Varför är man inte intresserad av att prata med dem och höra så här, varför är ni så missnöjda? Vad har ni drabbats av? De är bortskämda, är väl den vanliga förklaringen. Men bortskämda med vad? Jo, men då tycker folk så här, ja men vadå att folk blir kallade rasister och så. Det är väl inte så farligt jämfört med att ligga och svälta nere på Afrikas horn. Det finns ju grader i helvetet. Fast då kan vi inte prata tycker jag, för då är vi nere på en väldigt, väldigt primitiv nivå. Här i Sverige så ligger vi inte och svälter på Afrikas horn, utan här i Sverige har vi ett demokratiskt samhälle. Vi har en statsapparat som vi har ett slags kontrakt med. Vi betalar pengar, vi får vård och omsorg. När det brister och när det blir otryggt och när rättssäkerheten sätts ur spel och när vi blir besvikna, då reagerar ju vi på något sätt. Då kan man ju fråga så här, varför blir det på det här sättet? Vad är det som har skapat de här reaktionerna? För så här var det ju inte förut. Var det inte det verkligen? Fanns det inga problem förut i Sverige menar du?
Det är klart att det fanns problem, men jag tror att de kanske såg annorlunda ut. Vi kanske inte hade så många kanaler att uttrycka vårt missnöje i. Nu har vi det, men då tycker jag också att det ställer andra krav på att vi ska försöka mötas och ha en dialog. Det går inte bara avfärda. Det går inte bara låtsas som att inte de här problemen finns. Och om problemet nu är att det finns en massa högljudda människor som är missnöjda, men då måste man ju ta itu med det också. Det går inte bara att tro att det ska försvinna. Men tillbaka till, jag förstår precis vad du menar, men jag måste få gå tillbaka till det här med Stefan Löfven, statsministern, som kommenterade det du sa. Han tyckte att ditt uttalande var märkligt. Det tyckte han inte när Ylva Johansson... Konstigt. Det tyckte han inte att det var när Ylva Johansson var med i BBC och svamlade om en massa statistik som sen inte visade sig stämma. Men om du fick träffa Stefan Löfven någon gång och prata om det här, hur skulle du lägga fram det till honom då? Nej, men då skulle jag fråga honom så här... Hur Stefan... För han kommer ju titta på det här givetvis. Så då kan du ta chansen nu och liksom nästan tala direkt till honom. Eftersom han uppenbarligen har koll på det du säger. Jag vet inte om han har det eller om han fick det förmedlat till sig. Jag vet inte om han hinner det. Men det är klart att jag skulle vilja prata med honom. Jag skulle vilja säga till honom så här, du Stefan, hur ska vi göra nu då för att folk ska må bättre här i Sverige? För det är uppenbarligen många som inte gör det. Och det handlar inte bara om var man kommer ifrån, utan det är ju alla möjliga människor som mår dåligt. Och hur ska vi göra för att det ska bli bättre? Och vad har du för idéer och tankar? Det hjälper ju inte om att ni politiker liksom håller på att vara falska och förljugna. Det blir ju inget bra av det, än att vi människor inte litar på er. För uppenbarligen har ju ni fått makten för att ni har fått folks röster. Hur ska ni göra för att förvalta de här rösterna på bästa sätt? Hur ska ni göra för att liksom ge tillbaka i det förtroendet ni har fått att leda det här landet? Och alla pengarna ni får för det jobbet. Tycker du att ni gör ett bra jobb? Jag skulle bolla över frågan till honom. Då skulle han nog säga så här, jag kommer att tillsätta en utredning. Ja, och det är jag så jäkla trött på. För det leder ju faktiskt inte till någonting. Dessa eviga byråkratutredningar är ju bara strunt. Strunt. Mm. Mm. Lite sunt bondförnuft, det är vad som behövs. Men där måste jag få säga emot dig, Katarina. För just det här sunt bondförnuft tycker jag är en väldigt vansklig term. Tycker du? Ja, alltså för sunt, jo, därför att sunt förnuft, Hitler, nu hamnar vi på Godwins lag på en gång här. Men Hitler tyckte att han hade sunt förnuft. Ja, men det tycker väl varenda. Och Moder Teresa tyckte att hon hade sunt förnuft. Så det där är ju helt subjektivt. Är inte det en jättevansklig term att använda ord sunt förnuft? Ja, alltså det är klart att man måste, så här är det ju, jag har ju verkligen fått erfara många intressanta saker när jag har sett många olika människor som försöker interagera med varandra, och det är ju det svåraste som finns, för att det finns så många olika viljor, det finns många olika tankar, viljor och så. Men jag tänker att det är sunda förnuftet, då kan vi ju även gå in på det här Maslows behovstrappa då, om vi ska prata om sådana här förenklingar. Så är det ju liksom det här, ja men sunt förnuft, vad behöver vi för att kunna fungera överhuvudtaget? Vilka behov måste tillfredsställas inom oss för att vi ska kunna liksom vara okej individer som kan ta hand om våra liv? Och det tycker jag är det sunda förnuftet. Jag ska vara mätt, jag ska ha någonstans att bo, jag ska vara trygg. Ja, men allt det här basics. Och det tycker inte jag är så konstigt. Och det, Hitler behövde gå på toa precis som Moder Teresa. Det är ju en helt fantastisk avslutning på en intervju. Så att jag säger tack, Katarina Andersson, som kom hit. Med de orden avslutar vi det här. Ja. Tack som kom. Tack.